Och hej och tack för applåden och tack för det otroligt inspirerande och peppande samtalet här. Det är en stor ära för mig att få hålla det här invigningstalet på MR-dagarna i kulturhuvudstaden Umeå. Fantastiskt. Temat i år är, som ni vet, kultur och mänskliga rättigheter under rubriken Röster för rättigheter. Och inget kan ju då kännas mer motiverat än att som kultur- och demokratiminister, jag blir glad varje gång jag säger det, kultur- och demokratiminister, att då få betona den utgångspunkt som jag har för de närmsta 4 åren. Den fria kulturen växer ur demokratin. Vi kan mäta ett samhälles demokratiska beredskap på hur fri konsten, litteraturen, teatern och pressen är. Det kan vi fråga alla de konstnärer och journalister som sitter fängslade för sina verk. Eller de författare som är i Sverige som fristadsförfattare. De är dock inte tillräckligt många. Kulturen och demokratin är inte varandras verktyg. Kulturen och demokratin är varandras förutsättningar. Den fria kulturen, konsten, är förutsättningen för att upprätthålla, förankra och levandegöra demokratiska värderingar. Konsten ifrågasätter, granskar och fördjupar demokratin. Olika samhällsåtskådningar bryts, förutsättningar för tillit och respekt skapas. Ett fritt kulturliv är en avgörande byggsten för att skapa ett samhälle där människor är och känner delaktighet och har inflytande. Ett samhälle som är inkluderande och ett samhälle som respekterar mänskliga rättigheter. Allas rätt till kultur går hand i hand med arbetet för en levande demokrati. FN:s allmänna förklaring om de mänskliga rättigheterna uttrycker detta på ett väldigt bra sätt i artikel 22. Där står det så här: var och en i egenskap av samhällsmedlem är berättigad till bland annat de kulturella rättigheter som krävs för hävdandet och utvecklingen av hens människovärde och personlighet. Jag tror inte att någon kan ifrågasätta att människor behöver kulturell och själslig stimulans för att känna mening och delaktighet i samhället. Och ett levande, fritt kulturliv är ett fundament just för sådana processer. Utan kulturella rättigheter saknas helt enkelt ett av de verktyg som vi som enskilda individer behöver för att kunna bidra till byggandet av ett demokratiskt och tolerant samhälle. Och jag vill understryka det som Anna Wigenmark skriver i förorden till broschyren MR-dagarna. Där hon säger att bevakandet av kulturella rättigheter kan vara allas vårt viktigaste och mest angelägna uppdrag. Jag tror på att fri konst som stör och berör och som väcker samtal och skänker tröst eller roar oss en stund. Jag tror att det är en kraft som förenar. I ett Sverige som präglas av allt större mångfald och kulturell diversitet finns alla förutsättningar för ett rikt och mångfacetterat kulturliv. Samhället behöver en värdegrund som kan delas av alla och som inte är beroende av nationalitet, trosuppfattning eller politisk åskådning. Men det finns de, och de är ganska många, som högljutt menar att det är för komplicerat. Till och med omöjligt. Jag menar
att de mänskliga rättigheterna har potential att fungera som en värdegrund om rättigheterna blir mer kända och djupare, mycket djupare förankrade bland alla oss som delar på samhället. Arbetet för de mänskliga rättigheterna är tyvärr en långsiktig, mycket långsiktig process och ständigt fortgående. Regeringen har som sitt långsiktiga, ständigt pågående mål att säkerställa full respekt för de mänskliga rättigheterna i Sverige. Under 2014 har det vidtagits en rad åtgärder och insatser. Bland annat har en överenskommelse ingått med Sveriges kommuner och landsting om att stärka arbetet med de mänskliga rättigheterna på kommunal nivå. Och Uppsala universitet har fått i uppdrag att genomföra kompetensutvecklingsinsatser inom statsförvaltningen. Och regeringen vill att det här arbetet fortsätter och ska återkomma till riksdagen med en strategi för ett systematiskt arbete med mänskliga rättigheter i Sverige. Och en central fråga i den här strategin, det är att belysa hur en självständig granskning av efterlevnaden av mänskliga rättigheter kan säkras i Sverige. För det behövs. Intoleransen i vårt Sverige drabbar ofta HBT-personer. För att skapa ett öppet och inkluderande samhälle fritt från diskriminering behöver normer kunna ifrågasättas, mångfalden synliggöras och fördomar öppet bemötas. Det är ett arbete som måste bedrivas inom samhällets alla delar. Och regeringen kommer fortsätta arbetet med den antagna HBT-strategin med syfte att säkerställa grunden för ett kraftfullt och långsiktigt arbete för HBT-personers lika rättigheter och möjligheter i Sverige. Med tanke på att vi är här i Umeå vill jag särskilt lyfta samernas rättigheter. Det samiska folkets särställning som urfolk bekräftas genom den ändring i regeringsformen som trädde i kraft 2011 och genom vilken samiska folket omnämns särskilt i regeringsformen. Det övergripande målet med samepolitiken är att främja det samiska folkets möjligheter att behålla och utveckla ett eget kultur- och samhällsliv byggt på en ekologiskt hållbar rennäring och andra samiska näringar. En förutsättning för att det här målet ska uppnås är att det samiska folket ges möjligheter att delta i beslutsfattande frågor av väsentlig betydelse för dem. I detta arbete spelar Sametinget en avgörande roll. Och regeringen förstärker därför den myndigheten. Det är också ett av skälet till att jag och regeringen nu påbörjar en fördjupad dialog med samiska representanter om den framtida samepolitiken. Nu närmar jag mig slutet. Och jag vill framföra ett särskilt tack till arrangörerna för MR-dagarna. Utan ert engagemang och arbete så hade vi inte haft den här möjligheten, den här fantastiska möjligheten att under de närmsta dagarna diskutera och utbyta erfarenheter kring allas vårt viktigaste och mest angelägna uppdrag. Och till sist vill jag läsa en dikt av diktaren, poeten och jojkaren Nils Aslak Valkepää. Vi finns ju inte ens. Vi är underjordiska varelser. Vi är osynliga. Genom oss kan man gå. Och de skrattar om vi talar om att vi har hem, boplatser, att vi också har rättigheter, att vi också finns.
Vi verkar ju inte existera. Och sådana som inte finns kan inte kräva något. Ingenting. Tack.